te la dije que mi ojo fue la viola. No va, no puede verte, ay, ay, ay. Va, no puede verte, que va en lo que la viola. Yeah.
Det var en söndag morgon och en, det var en gumma som var på väg till kyrkan, gjorde sig i ordning och hon var lite försenad. Ovanligt, men nu var hon det. När hon kommer ut på vägen så hamnar hon bakom en vallflicka med massor med kor. Och flickan går och sjunger tralala, tralala, tralala. Och gumman kommer inte förbi och när hon kommer fram till kyrkan försenad så sitter låten helt fast i huvudet. Och hon ställer sig på sin plats. När det blir dags att sjunga psalmer, då sjunger hon tralala, tralala. Då kommer klockaren fram och säger till henne på skarpen att om mor Anna ska sjunga så här tokigt, då får hon gå hem. Och då svarar hon: håll käften på dig, klockan skit, jag får ha med dig på maj. Jag har bott en sopt i 50 år, nog får vi jag salva jag. Håll käften på dig, klockan skit, jag får ha med dig på maj. Jag har bott en sopt i 50 år, nog får vi jag salva jag.
한 붓던 서기도나 미사리에 저 민들들레 붓던 서기도나 미사리에 저 민들들레 맹금만 사왔네 세일세일 세일도고 세혹세일에 세일알거리 하가 홀세메이딘들들레 오붓던 서기도나 미사리에 저 민들들레 Yeah.